Oh my god. Hej allihopa. Ja, det kan jag. Nu är klockan så mycket som 8:30 och jag vaknade för en timme sedan. Jag har bara tagit det lugnt. Men en timme sedan. Ja, jag vaknade för en timme sedan. Och nu tänkte jag äta lite frukost, kolla på YouTube, fixa mig så ska jag hinna med den här dagen. Så vi hörs när jag äter frukost. Nu kollar jag på Felicia Aglev och sen så äter jag 2 mackor med skinka och ost på min frukost. Nu är klockan typ 10:30 och jag har fixat mig, jag har sminkat mig, jag har satt upp mitt hår till jag ska och jag kan visa för kläder jag ska ha idag. En klänning från det här klänningen från H&M. Så det är det jag ska ha på mig idag och nu tänkte jag faktiskt blåsa ballonger. Så ni får ingen aning att göra. Här på tårtan och nu väntar vi till vi kan börja duka och jag ska göra på och göra halvin i saften. Vi hörs då, nu ska jag kolla på Netflix. Ja. Jag vill man ska ses någon annan dag istället. Ja.